Ja, hörru Barbro, nu sitter vi här vid Kakkurbönehus söndagen den 13 juli 2014. Vad egentligen gör vi här? När vi är från Örtagårdsgruppen i Bjärgas så ordnar vi en trädgårdsdag. Eller vi går runt i det här i gårdarna. Och det här, de som vill öppna sina trädgårdar och gårdsmiljöer, så har vi en tillställning för allmänheten helt enkelt. Och det är nu tredje året som vi ordnar det här tillfället. Tror du det kommer folk idag? Hur var det i fjol då? I fjol så var det här två senaste åren så har vi haft ungefär lika många, 200-250 stycken. Och nu har vi valt i år att besöka Kakkur och byggmästargårdsgrupp med koncentration då kring Kakkur. Det är därför som vi sitter här i Kakkurbönehus. Och ska ta emot folk. Och ska ta emot folk. Och dela ut någonting har du i handen. Så får alla en karta där vi har prickat in gårdarna som vill delta och öppna sina trädgårdar. Vad vill ni egentligen med det här projektet som ni drar nu? Vi vill visa, kanske främst Larsmobo men också alla övriga intresserade, att det här, att vi har en fin närmiljö och fina trädgårdar och gårdsmiljöer. Vi vill poängtera kanske att vi också har för gårdsmiljöer. Vad har ni för kriterier då egentligen för den som ställer upp? Är det strama och stränga linjer eller? Nej, vi vill inte ha det så, utan vi vill att det ska gå på frivillig väg. Och det är klart att vi går runt lite och pratar med folk och vill att de ska komma med. Men vi börjar med att sända ut ett meddelande att nu ska vi röra oss i det här nejden i år. Och så har vi kontaktpersoner som de kan ringa, de som är intresserade. Så alltså det betyder på att ni tänker fortsätta nästa år också? Vi har ju tanke på att vi ska beta av hela Larsmo. Ja, men det var ju Men tiden får utvisa. Ja. Men vi ska nog fortsätta. Men vi får ju börja längst bort för det. Här får vi uppleva fina gårdsmiljöer blandat med nytt och gammalt. Äldre hus med nya funktioner. Här är den gamla bybutiken omvandlat till egna hemshus med en prunkande trädgård. Och även andra anrika hus. Nu står vi hos Lena och Jussi Tupeli här och en sån väldigt gammal fin gårdsmiljö. Vill ni berätta lite om det här? Huset, ja. Vi köpte det här ungefär 28 år sedan. Jag fick från Westerlunds, jag minns inte vad heter det, frun som bor i Gotland, som är hemma härifrån, byn. Ja, ja. Så jag fick en kort av det här huset från 1919 då det hade byggts. Och den var öppen balkong och familjen stod där. Och vattnet var här bakom den här vägen. Ja, ja. Att vattnet har varit så mycket högre upp. Den där nya bilstallen var inte där då tiden, men vi byggde med samma utsikterna. Den och ladugården var, under ladugården fanns de har lagt en bilstalle som är nu tagit bort och sen den här stekan. Jättefin.
Det fanns inte här, men på det där kortet från 1919, det fanns teckarna på andra sidan. Så jag hukte ner en grann till dig och sågade den i mitten och la det samma sortens trapporna. Jättefin gammal. Ja. Så jag har problem med vattnet i källan också. Så kommer jag gamla Västerlund kom till och sa att det finns en grän ute i hörni. Så jag började gräva då, finns det inte rör där och vattnet gick bort. Och en har varit med och bära pärtorna. Då har varit pärtotaget som det här var nu. Ja, och det förra följaren, för i oss, är det Mojlanen som bott här. Så han har lagt det där tegelstaden. Men det passar på det här huset. Ja. Eller annars skulle det vara, måste vara att det gammal styls plåttak. Visst var det här Andersson som har byggt det här? Jo. Att han hittade en kvinna från Sverige. Och han tyckte, att, så har vi hört, att det måste vara byns bästa, finaste hus, att hon kommer hit. Och det var först som hade det här centrala värme, visst, i byn. Och sen att han smugglade de här judarna under kriget till Sverige härifrån. De lade dem de i holmarna och göra höjarbete. Då flygplanerna gick runt och så att vilken, så de tänkte på att det är byfolk som gör höjarbete. Sen då jag fick tillräckligt så gick jag med båten till Sverige. Det var intressant. Ja. Det var intressant. No, det är Andersson som hade, det här har varit sågen också här. Just. Där bakom har varit sågen och här i byn var elektriskt ljus förrän i Jakobstad. För de la varje morgon klockan 7 i sågen, det var ångsåg. Mm. Men de fick strömmen med samma, så byn fick strömi och klockan 9 ångsågen gick ner och sen var det mörkt. No, men annars med den här miljön, har ni någon speciell idé med den här miljön som ni har här nu som ni vill framhäva eller? Ja. Och den där vattenytor har jag lagt dit och sen ni ser det där ut en pergola där och den är den på andra sidan finns köket och det var ingången till köket. Mm-hmm. Men nu är det den. Och Roger Wingren har ju ritat det där vinden och utsikten på andra sidan. Och här ser vi nytt och gammalt i fin harmoni. Och nybyggda hus med influenser av äldre stil. Susanne Sjölund. Vi har kommit till en sån där ett stenrikt ställe. Ja, vi är stenrik. Ni är stenrika, jo. Säkert på många sätt, men det här trädgården är ju tydligen uppbyggt på stenar. Och, ja. Mm. Och har ni någon slags idé med det här eller inspiration från något ställe? Eller? Alltså, det växer fram från år till år. Och idéerna växlar. Så att beroende på vad man hittat om man tar i spad och så växer trädgården fram. Och stenar tycker jag är liksom, det säger så mycket. Det är inte bara varenda sten i plocka tid för hand. Så och, att he... och där såg jag när vi kom in där en sån där hjärtsten. Ja. En sån där riktig naturlig form av hjärtsten. Ja. Det var spännande. Här är från Essie. Från Essie, jaha. Och den är naturlig? Ja, den är naturlig. Min pappa hittar jag och kan ta ploga en gång. Ja. Mm. Och alla de andra stenarna som du har här, är de härifrån eller har ni fraktat hit dem? Eller? De flesta är härifrån. Delvis hit fraktar vissa av dem. Ja. Jo, nej. Alltså ibland när vi kom från skogen en dag hade vi hittat så fina fynd så vi hade stenar i bildkorgen på paketten och så jag sa vi ser ut som familjen flintat och vi kom. Ja. Ja, hörde du har en natursten här, verkar det som. Det är inte hitfraktade här. De här små runda så är hitfraktade, men de flesta är nog plockade här på åkern.
Men de här stora hällarna här, det är från framgrävda, va? Ja, det är framgrävda. Det har funnits en gammal ria här tidigare. Är det med vanlig skyffel? Vanlig skyffel, till att börja med, ja. Nu som vi har tagit fram berget, för grävmaskin river berget. Vem är egentligen som utför det här arbetet? Och konstnärlig ledare kanske du? Och... Jag är konstnärlig ledare, så krävs det viss övertalning för att få resten engagera, men det går. Det är som i de flesta. Ja, det är så. Men man måste nog vara fler om det här. Man kan inte ensam få det här till stånd. Inte utan... Men man måste få nog... Man måste ha hjälp med det här tyngre jobben. Misstag och försök. Ja, ja. Mm. Men har du något i botten? Jag har lite stenar i botten, ja, ja. Så att den är lite slipper. För annars då det regnar mycket så samlas ju vattnet. Ja, mm. Ja. Men det mesta så klarar sig faktiskt. Ja. Det är otroligt. Vad fint ni har det. Hej, hej. Härligt. Oj, vad fint det är med sten. Du har otaliga timmar här. Vi räknar inte med timmar. Nej, det kan man ju inte. Och det är inte jobb utan det är intresse. Det är terapi. Är ni båda lika intresserade? Nej, inte riktigt, men nog krävs det ju att man får redan engagera med det här grovjobbet och stena. Så det är att... Ja, det är så. Jag skulle önska mig en något mer intresserad man. Inte här alltid som det här idéerna, inte här alltid som idéerna går igenom, men jag får fundera på dem så, och jag kan räkna till en viss och mycket alltså. Så går det. Så går det. Ja, nu står vi här hos Per Helena och Per-Ole Sundqvist. Fina, moderna, anlagda trädgårdar. Vad är det som driver er till sånt här? Ja, vad ska man svara på det? Det är ett intresse och roligt. Och inte har vi lagt det med, gjort det med samma vi har flyttat hit, utan det har varit efter. Undan för undan. Ja. Är något som har växt fram? Växt fram, ja. Som en tavla? Ja, kan man säga. Har ni varit på något som det, mässor och liknande och fått inspiration, eller är det bara naturligt kommer det sådär? Ja, det är nog i princip egna skapelser. Ja. Vem, om man får en fråga så det är frågat, vem är som är det spruta och vem som är grovjobbare? Ja, no, även om båda två. Ja. Båda två kan man nog säga. Det grävda jobbet får ju nog ha att göra med Nordman, ja. Ju med. Ja. Det gäller att få han på något sätt. Eller måste du mutas? Eller du har något som är genuint intresse för det? Det kommer nog sig själv. Ja. Ja, bra. Ja, bra. Det brukar ju oftast vara som med många män, att man får lite försök liksom lirka. Nej, nu är det så pass intressant. Så nu. Ja. Då har jag hittat en fränd. Ja. Precis så. Jaha. Och men genom att ha bara ett ställe till köet så är det ju bättre. Ja. Någon favorit här måste ni kanske nu ha som ni tycker om, som ni själv tycker att det tycker bäst om? Ja. Nu är ju förstås kvällarna är ju bra. Då kan du utnyttja all kvällar. En skön kvällssol. Ja. Precis. Det är ju fint. Ja, nu är här bostet vårt. Det är här på oss. Det är bra, han ska inte vinna villor i någonting. Nej, alltid. Eller får bara ligga i ja, bara hjälpa. Sista för stad, ja. Sitta där och fåsa till villor på fyra. Precis, fåsa råd på. Ja. Ja, nu är här riktigt.
Med busset. Är nog det perfekta läget det här. Ja, det är nog det. Här kommer vi att se konstnärligt uppförda byggnader och en naturträdgård inramad av skog. Det var ju sånt att komma in i Drottningholms parks engelska landskaps. Nu är det lite i hemma. Va? Nu är väl lite ta i hemma. Nej. Nu då vi har som man stod på Leanders grund och tippade vi var in det här. Men det var ju fint. Det har vi blommorna. Men vi är ju inte där idag. Ja, nu är vi hos Doris och Karl-Eriks växt fina som det är naturträdgård. Hur kommer det sig att så här mitt i skogen att du har det här, lyckats åstadkomma sånt här? Ja, typ ja. Lite i gango. Ja, det här är någonting som har växt fram så småningom. Här kan man få se på alla de här byggnaderna som du har gjort. Men när började du egentligen? Ja, kanske på 90 så här. Ja, så det här har växt under några årtionde fram det här. Ja. Har all det här byggnaden har det någon slags funktion det heller, eller är det bara något som det konstnärliga skapelse? Nej, det är väda hus ju, full av ved och, ja. Och det är skräp i det. Och här behövs ju. Ja. Men det här då, det här som är rakt fram här, vad är det? En jordkälla. En jordkälla, ja. Ja. Och det här kan jag ju se att det är en växt. Ja. Ja, vem är det som utför jobbet här då? Båda två lite kanske. Kanske jag på vinsterna lite. Precis. Men som det är lite tyngre arbete. Ja. Men vad är det som ger inspiration till det här? Är det ja. Kan nog fråga. Ja. Det bara kommer. Ja. Du måste ju vara lite konstnärlig anlagd. Ja, nu kan jag kanske vara lite. Sigrid Alessinadel där. Ja. Precis. Men vi behöver ju inte allihopa vara lite. Nej. Mycket fint. Mm. Det är en bra kombination av blommor och buskar och så har du det här ett trädgårdsland. Mat. Ja, och matnyttigt. Mm. Och så en alltså det är naturlig omgivning då, som kantar in det här hela. Ja, som en, bara ta fram det som ska fram så. Ja, det är som en ram. Mm. Det är precis som en tavla. Ja. En ram runt omkring. Ja. Fint. Och vem är som kommer med idéerna till det här nu då? Allt som har vuxit fram, är det båda två eller är det något? Nej. Jag vet inte ännu riktigt. Det är fan bara som min far. De har ju aldrig inte tagit början. Jo. Men du har färdats inte som på några mässor eller läsa trädgårdstidningar och sånt, utan det är bara... Men förr har det nog trädgårdstidningar, men så vet jag lämnar. Ja, men det är bara som... Det kommer. Ja, det ska komma. Bra.